Lilla Sara var inte alls glad, men gick ändå till skolan varje dag. Hon sökte gemenskap, men ingen förstod. Hon fick bara hugg och slag. För hon var blyg och rädd, kunde ej sig försvara. Hon var annorlunda, och det får man ej vara. När hon ej kunde läxan perfekt, då retade henne direkt. Visst kunde hon svara, men det vågade ej Sara. Hon skakade av rädsla och skrek. Skolbarn skall vara. Ingen förstod att hon led. De psykade henne, de sa hon var feg. Och hon fick aldrig vara i fred. Tänk att ingen alls kunde förstå vad som höll på att hända ändå. Hon ville ej leva, hon orkade ej mer, men det tänkte ingen upp på. Den dag hon ej fanns kunde ingen förklara. Varför ska sånt hända? Varför mobbade Sara? Hon var inte så tuff och så hård som de andra på skolans gård. Nu ångest de känner för de mobbade henne. Hon hade ju ingenting gjort. Ingen ville svarar de bara, hon är ej sådan som skolbarn skall vara. Ingen förstod att hon led. De psykade henne, de sa hon var feg.